Det är inte alltid så lätt att välja rätt bland mängden av olika fabrikat och kvaliteter av porslin. Men kloka och väl genomtänkta inköp av servicegods lönar sig. Ett hems uppsättning av serviceporslin utgör en jämförelsevis liten utgiftspost. Det är därför ingen lyx att skaffa sig en tillräcklig porslinsuppsättning. Ja, vad är tillräckligt? Låt oss se hur den här familjen på 4 personer har ordnat sitt porslinsförråd. Det är inte särskilt stort, men det är väl genomtänkt. Det uppfyller alla praktiska krav och skapar samtidigt trivsel vid bordet. Allt som används till vardags av tallrikar och assietter, koppar och fat får rum i det här standardväggskåpet. Servisdomen är Rörstrands vita arenamodell. Här har husmor allt som behövs till själva kuvertet för familjens frukost, lunch och middag. Över 1000 måltider om året. Till servisen har hon köpt några trevliga udda delar med samma fabriksmärke i botten. Med den uppsättningen kan hon duka praktiskt, men ändå med många variationsmöjligheter. Så här dukar hon frukostbordet. Både den röda gratinaformen och den vita arenaservisen gör sig bra till en livligt mönstrad duk. Bidrar inte en sån här frukostdukning till gott morgonhumör. Till lunchen får lillen sin egen servis som ingår i de färgrika uddadelarna. Den plastbehandlade skivan är en utmärkt bakgrund för det vita porslinet, liksom för den glatt dekorerade brödbredan på Mona. Middagen. Det här är en praktisk lösning. Man tar in soppan och varmrätten samtidigt. Medan soppan äts hålls varmrätten varm i den blåa kokakastrullen. Arenaservisen är av flintporslin. Det är det svenska hemmens bruksporslin framför alla andra. Det porösa men sega godset är läckert gräddvitt och har en mjuk, plastisk formkaraktär. Ett välgjort flintporslin är starkt och risken för glasyrsprickning är liten. Det är en hållbar bruksvara för dagligt slit. En annan familj har som grundservis valt en av fältspatporslin. Godset är sintrat, det vill säga i bränningen sammanbakat till en absolut tät, glasig substans som gör att föremålen i tunnare utföranden blir genomskinliga. Man kan till exempel se drycken i en kopp också från utsidan. Både gods och glasyr är mycket slitstarka och tål starka temperaturväxlingar. Men vilken porslinsort man än väljer får man en god materialkvalitet om man tar ett välkänt fabrikat. Men låt oss nu se på den praktiska formkvaliteten. Hur serviceföremålens form anpassas efter deras praktiska användning. Formen är det som kunden ofta kan avgöra själv redan vid valet i butiken. Se på den här tallriken till exempel. Den har en stor och rymlig matyta tack vare det smala bremet som ändå är ganska bekvämt att fatta om. Den här har ett större brem som ger ett ännu bättre grepp, liksom den här. Fotringen på en tallrik av fältspatporslin ska vara jämn och väl polerad för att hindra repor vid staplingen. Den djupa tallriken bör vara mindre än den stora flata. Genom större djup och liten yta hålls soppan varm. Ännu varmare får man soppan om man äter den ur en sån här liten skål med lock på. Särskilt vid bjudningar är det en tacksam sak för en jäktad värdinna. Soppan är serverad innan gästerna sett sig till bords. Så har vi kärlet för nationaldrycken, kaffekoppen. En kraftigt uppsvängd fatkant ger ett bra grepp. Inga utsvängda kanter gör den här koppen ömtålig för kantstötning i disken. Den har ett slätt och lättdiskat öra. Det här är också en enkel och ren modell. Och den här. Men det är högre och djupare och gjorda för den som tycker om varm dryck. Den här eleganta tingesten är en njutning både för ögon och läppar. Kannor måste vara stabila och lätthanterliga.
Så här bekvämt ska man kunna hålla en kannhänkel. Slet och utan krusiduller. Och så här ska man kunna hälla ur kannan. Utan att en droppe rinner efter. En kanna är ju ett ganska djupt kärl. Men är den riktigt utformad ska diskningen gå lätt och effektivt ändå. Och kannan ska kunna stå stadigt också så här. Lock på serveringskärl för varm mat är alltid ett plus. Soppan ångar aptitretande. Uppläggningsfat ska ha stor yta och ordentliga brem att ta i när man skickar kring dem. Blå eldfatet går också bra som uppläggningsfat. Och är utmärkt som fruktfat. Med alla fördelar som den edla vita varan har vill vi nog inte undvara den glädje som ett vackert dekorerat porslin ger oss. Här har vi handmålning under glasyren, men det finns många dekortekniker att välja på. Här är handmålning över glasyren. En väl utförd bordmålning är en lugn och sober dekor. Den färgade glasyren kan ge en stark dekorativ effekt. Koppartrycket har gamla anor och tilltalar oss än idag, som det här bengalimönstret. Kromotrycket har den rikaste färgskalan. Låt oss se på ytterligare några dukningar med rörstrandsporslin. Här har vi flintservisen Citro. Blå eldservisen bygger på en kombination av enfärgat vita och lysande blå pjäser. Den är lätt att duka med i vilken miljö som helst. Den koppartryckta Ostindia-servisen kan stå som ett gott exempel på traditionslinjen i Rörstrands produktion. Ljus vänlighet präglar väl den här sommarlunchen dukad för två med blåvingeservisen. De edelt formade ämnestallrikarna av fältspatporslin med guldrand och monogram ger bordet en värdig men älskvärd prägel. Den gracila dekoren snökristall på skimrande vit fältspatvara. Rörstrands ugnseldfasta serie Frisco är praktisk och trevlig. NS-modellen med guldrand ger en nästan tidlös prägel åt festmiljön. En flintporslinsterrin ur Rörstrands 1828 års servis är bordets medelpunkt. Här sluter sig kretsen av gammalt och nytt, av nedärvd tradition och modernt nyskapande vid Sveriges äldsta porslinsfabrik.